Vi ska nu titta lite på ekvationer, fortsätta med dem och vi ska lösa med substitutionsmetoden. Och substituera, det är att byta ut någonting, substitute. Och ni höll ju på med substitutionsmetoden på ekvationssystem i matte 2. Nu när vi gör dem på ekvationer, då ska man försöka få en enklare ekvation. Tidigare med substitutionsmetoden var det att få bort variabler. Om vi tittar på den här så ser vi att vi har x upphöjt till 4, det är x i kvadrat. Sen har vi 6 gånger x i kvadrat plus 8 och det är lika med 0. X i kvadrat, det kan vi sätta som t. Då får vi t i kvadrat minus 6 gånger t plus 8 är lika med 0. Och då så har vi ju en andra rasekvation nu. Den kan vi lösa med pq, så vi får t är halvaren där, det blir 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat minus 8. Så t är lika med 3 plus minus roten ur 1, för vi har 9 minus 8 som är 1. T blir lika med 3 plus minus 1. Så då får vi två t-värden. Den ena t-värdet det är 3 plus 1 som är 4. Det andra t-värdet är 3 minus 1, alltså 2. Och då så ska vi göra nu en återsubstitution för vi vill bestämma x. Så gör återsubstitution. Då x i kvadrat är lika med 4 först och x i kvadrat är lika med 2. Då blir x lika med plus minus roten ur 4. X blir lika med plus minus roten ur 2. Så då blir x plus minus 2. Så ett x-värde här blir 2 och det andra blir minus 2. Och här får vi x3, det blir roten ur 2 och x4 är minus roten ur 2. Så det blir vårt svar. I matte 2 var det. Då så löste ni rotekvationer. Så vi ska kolla på en sån där nu. Och då ska vi kolla på den här ekvationen. Roten ur x plus 2 är lika med x. Och det man ofta glömmer när man löser rotekvationer är att man måste kontrollera rötterna. Så det måste vi komma ihåg på slutet. Då kvadrerar vi först. Då blir det här, kvadrerar vi båda leden, då får vi x plus 2 är lika med x i kvadrat. Sen samlar vi alla termer på samma sida. Då får vi x i kvadrat minus x minus 2 är lika med 0. Och då får vi minus 1 gånger x minus 2. Då är hälften av det en halv. Plus minus roten ur en halv i kvadrat plus 2. X är lika med en halv. Plus minus roten ur en fjärdedel plus 2. Och då gör vi om den här till fjärdedelar. Då blir det 8 fjärdedelar. Då blir x lika med en halv. Plus minus roten ur 9 fjärdedelar. Då är x en halv plus minus 3 halva. Antingen så kan vi ha att x är 1 plus 3 genom 2, alltså 2. Eller så kan vi ha att 1 minus 3. Vi har minus, då får vi en halv minus 3 halva. Och då får vi lika med 1. Så. Okej, men nu måste vi testa rötterna. X är lika med 2. Då går vi till ekvationen. Roten ur x plus 2 är lika med x. Vänsterledet. Roten ur 2 plus 2 blir det. 2 plus 2. Det är roten ur 4 och det är 2. Högerledet. Roten ur... jag ska se. Nej, det var bara x. Så högerledet är ju då 2. Så det är OK.
Om vi tittar på x2 som var minus 1, då kan vi direkt konstatera att det kan inte vara minus 1 eftersom den här roten ur ett tal kan inte bli negativt, för nu håller vi bara på med reella tal. Vänsterledet är roten ur x plus 2 och det var roten ur minus 1 plus 2, alltså roten ur 1. Högerledet är och det är ju 1 då. Högerledet är minus 1. Vänsterledet är inte lika med högerledet. Så svar x är lika med 2. Då ska vi se, vi ska fortsätta lite med fler substitutioner. Ska vi se. Ja, då tänkte jag att vi skulle göra en variant på den här första uppgiften vi gjorde. Här. Så tänkte jag att vi gör en liten variant här. Vi gör så här att vi ska se här nu då. Så, det blir exempel 3. Lös ekvationen. Då har vi tar då x plus 2 i kvadrat minus 6x plus 2 plus 8 lika med 0. Och här ska man inte börja utveckla. Det är klart att man kan göra då lösa ekvationen. Det funkar, men det är lättare om vi gör en substitution. Om vi sätter x plus 2 lika med t. Då kommer det här bli t i kvadrat minus 6t plus 8 är lika med 0. Och då kommer ta samma ekvation som förut, halva den där med ombytecken, det är 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat minus 8. Och då får vi att t är lika med 3 plus minus roten ur 1 och t är lika med 3 plus minus 1. Ena lösningen är 4 och andra är 2. Nu gör vi återsubstitution. Om t1 är 4, då får vi att x plus 2 är 4. Då är x lika med 2. Om x plus 2 är lika med 2, då är x 0. Så svar x lika med 2 och x lika med 0. Hade jag utvecklat det här kom jag fram till samma sak, men det hade tagit lite längre tid. Så man kan ju kolla om man vill 2 i kvadrat. 2 plus 2 det är 4, i kvadrat är 16. 16 minus 24 plus 8, ja det stämmer, det är 0. Sätter jag in 0 här, då får jag 2 i kvadrat som är 4 minus 12 plus 8. Och då stämmer det också att det är 0. Så, då ska vi se. Då ska vi göra så här att vi ska göra en till. Det blir mycket varianter på det här exemplet, men vi ska lösa ekvationen. Och då ska vi istället göra så här att vi ska ta x kvadrat plus 2 i kvadrat minus 6 gånger x kvadrat plus 2 plus 8 är lika med 0. Nu blir den här ju besvärligare om vi skulle utveckla. Så våran substitution här då, det är helt enkelt att vi byter ut x plus 2 sätter vi lika med t. Då får vi t i kvadrat minus 6t plus 8 är lika med 0. T är lika med 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat minus 8. Nu blir det exakt samma som förut. 3 plus minus 1. Och T1 är lika med 4. T2 är lika med 2. Om vi nu gör den här återsubstitutionen här, då ser vi att
för den första här, om t1 är 4, då kommer vi att få att x i kvadrat plus 2 är 4. Och då blir x i kvadrat lika med 2 och då är x plus minus roten ur 2. Om vi sätter in t som 2, då får vi att x i kvadrat plus 2 är lika med 2. Då är x i kvadrat 0. Och det här blir en dubbelrot. 0 blir en dubbelrot. Så vi får 0 och vi får plus minus roten ur 2. X lika med plus minus roten ur 2 och x är lika med 0. Det blev ju 0 blev samma lösning som här då. Och det var ju samma här, om 0 då försvinner den där. Då har vi 2 i kvadrat som är 4. Sen har vi minus 12. Det är minus 8 plus 8 är 0. Tar vi plus eller minus roten ur 2. Sätter vi in där, då får vi 2 plus 2 som är 4. 4 i kvadrat är 16 och här får vi alltså då 16 minus 24, det är minus 8 plus 8 är 0. Så det stämmer. Så, det kan man ju också kontrollera på miniräknaren om man vill det. Då ska vi se, vi ska avsluta en sista uppgift, lite svårare uppgift. Då ska vi lösa ekvationen. X är minus 4 roten ur x minus 5 är lika med 0. Då ska vi göra så här att vi ska då ersätta sätt roten ur x lika med t. Och då så kommer där vi först då ser ni att om vi kvadrerar båda led här, då kommer x bli lika med t i kvadrat. Så då blir det t i kvadrat minus 4t minus 5 är lika med 0, blir ekvationen. Nu måste vi också sen kolla vilka, eftersom vi gör den här så måste vi sen kolla så att rötterna stämmer till den här ursprungliga ekvationen. Då blir t2 plus minus roten ur 2 i kvadrat plus 5. Då är t2 plus minus, det här blir 4 plus 5, det är 9, roten 9 är 3. Så då har vi 2 plus 3 är 5, 2 minus 3 det är minus 1. Men den här säger att roten ur x är minus 1. Och det är ju en falsk rot. För det kan det inte vara. Och det ser man ju också då om man skulle sätta in det här då. Det skulle man också kunna testa, för det här skulle i så fall göra att x är lika med 1. Och då skulle vi här då få så att här så blir det då, det går ju inte för roten ur x kan inte vara minus 1, vi har bara reella lösningar. Den skulle uppfylla ekvationen, men problemet är här att det här inte stämmer när vi har bara reella tal. Så att då får vi ta den här helt enkelt och då blir roten ur x lika med 5. Och då får vi att x är lika med 25. Så svar x är 25. Tänkte jag att jag avrundar där då för den här gången.